Mello-deltagarna ser ut så här dagen efter. Malin, vad tror du? Ja, jag kan tänka mig att vinnaren Robin Bengtsson är trött nu här på morgonen. Det blev ju alltså han som tog hem hela finalen igår kväll. Lite otippat skulle jag säga i alla fall. Det här var inte min favorit. Det är en låt jag faktiskt inte riktigt minns ens en gång idag. Och sen så, som många andra redan har sagt, så kändes det här framträdandet väldigt mycket som en reklam för ett klädmärke med lite mognare män och lite budgetkostymer. Ja, men det var lite klent och stelt liksom. Ja, men jag kände snyggt, samma absolut, sak. Sen var det också ganska stelt. Ja, men det var ganska intressant för att Nano, som fick ju faktiskt folkets röster, han var ju vinnaren i folkets ögon, och det var inte Robin Bengtsson, så att, och Nano slutade på en andra plats. Så att det kändes som att det är nästan roligare när det blir vinnaren blir faktiskt den som folket har röstat fram själva. Så blev det ju inte i år. Och jag tror att Robin Bengtsson kommer liksom landa någonstans i mitten i Eurovision sen. Liksom. Han kanske får liksom en 28:e plats eller något i den stilen. Jag tror inte den kommer liksom att komma längre än så. Och man får säga att det här året överhuvudtaget har varit lite av ett mellanår i Melodifestivalsammanhang. Här har vi programledarna Hasse Andersson, Clara Henry och David Lindgren. Och ingen kan väl säga något annat än att de har kämpat på. Men det har ju varit ett ganska uselt manus och liksom emellanåt faktiskt... Ja, men vilken stjärna hon är, Clara Henry. Hon är ju väldigt härlig, ja. Liksom, och väldigt duktig. Men det har inte varit det nya, som när Gina Dirawi kom in i bilden 2012 och knäckte allting. Alltså, det har inte riktigt varit det året, och det måste det inte vara heller. Det är svårt att liksom få så många bidrag varje år att hålla en viss klass. Så det här var väl ett helt okej år, men det var inte det vi kommer att minnas i efterhand. Det vi däremot kommer att komma ihåg, det är nog Sara Larssons uppträdande. Hon körde ju mellanakten igår, och där blev det smärtsamt tydligt att hon var superproffset, glider in och är liksom stjärnan. Och då blev det nästan, jag tyckte, lite synd om de andra deltagarna som satt där i green room och såg det här. Liksom, det blev en total klassskillnad. Sen så fanns det ytterligare en aspekt av att Sara Larsson ska släppa en kollektion för H&M och försökte då få sina 12 dansare. De kom iklädda de här kläderna, hennes kollektion då, på repetitionerna. SVT gick ju i taket, för det får man inte lov att ha i sändning, så att där fick de sätta sömmerskor och sy upp nya dräkter dag som natt här. Liksom. De lyckades nästan, va? För om man tittar noggrant här så är det axelbandet, så kan man se en liten kupp ändå. Ja, det var en kupp ändå. Hon lyckades få in där på axelbanden. Ja. Och det vet jag inte hur hon kom igenom SVTs hårda kontroll. Men det finns något charmigt i att SVT har suttit som Askungens möss och sytt här åt Sara Larsson liksom under... Ja, det är väldigt trevligt. Ha, mellanår tror du alltså, Malin. Vi får se hur det går för Robin Bengtsson i Kiev den 13 maj då, när det är dags för Eurovision. Mm.